Välkommen till Member24s gymskol. Skolan för dig som är ny i gymmet och vill komma igång med din träning. Jag heter Sebastian och jag är personlig tränare. Jag kommer att guida dig genom olika övningar och tekniker. Nu kör vi igång! Idag tänkte jag ge lite tips om axelpress. Det första du ska tänka på är att du ska fixera och pressa skulderna emot ryggstödet hela tiden. Med andra ord, tryck dig emot bänken genom hela rörelsen. Det andra du behöver tänka på det är att armbågen alltid ska befinna sig rakt under handleden genom hela rörelsen. Sen behöver du även notera att handleden ska vara neutral. Med andra ord, den ska vara rak hela tiden när du pressar med hantlarna. När du har fått till det, då är du redo att köra igång. Tänk nu på att tekniken det är det absolut viktigaste vi har. Så att med rätt teknik så är syftet att göra en lätt vikt tung. Lycka till!